Vem det är? Ingen aning. Nej. En hantverkare. Vad har du för intressen, Felix? I Sverige. Musik. Gillar du dansa? Nej. Skulle du vilja dansa med någon? Det beror på hur mycket jag har druckit. Men alltså jag kan inte det här med intervjuer, det här funkar inte. Är det jobbigt när att prata om känslor? Ska vi prata om känslor? Jag har ingen känslor. Men alltså jag kan inte det här med intervjuer, det här funkar inte. Nej, skulle du vilja ha någon tjej som du kan dela lite känslor med? Ja, varför inte? Eller ska jag bara skoja? Är det svårt att vara den enda singeln? I Sverige? Ja. Ja. Vad tycker du själv om din egen kropp? Det beror på hur mycket jag har druckit. Okej. Hur känns det att sova ensam på kvällarna? Kallt. Har du inget täcke? Har du blivit sårad någon gång? Mina kompisar sviker mig. Vad är det som har gjort att du har förblivit singel? Jag har ingen känsla. Feffe, vad söker du hos en tjej? I Sverige. Vältränade lår. Mm.